Hallå, välkommen i Pokatot med Kirin. Här ser jag den bak. Hon fäller på den med barn och ni vet säkert hur man har. Det är så hemskt mörk. Ja, och att det är en kvinn i trappan är Kim. Pappa sa vi ska. Jag vill nå. Och jag ser på kuparlinjerna. De är bra. Och ja, tjänsting måste ha fått.